Det här är Andreas Eriksson, en av ägarna till overlearning.nu. Och jag ska berätta lite grann kort om den filmen som du har klickat på och som du ska se. Den är filmad nu i december på annandagsträffen i Borås, Sverige. Och tanken var väl utgångspunkt att jag skulle dra dit efter jag var färdig med allt som har med ljusstök att göra och få testa den nya Jeep Wrangler som jag har skaffat mig. Bråt är ju en... Ja, det är ett tidigare militärövningsfält i Borås och jag har ju varit där både som militär och jag har varit där som åskådare. Jag har aldrig kört där innan för då den här gången. Jag har suttit på med någon, jag har gått vid sidan av, kikat. Det har alltid slått mig som ett område som har ganska mycket sten och det är, så det är lagom kul att förstöra sina bilar. Det gick i alla fall hur bra som helst och jag var jättenöjd. Bilen presterade knallbra, det var en kanonfin möjlighet att känna var gränsen går till bilen och att det finns fortfarande mycket kvar när då jag också förare tyckte att det började bli lite obehagligt. Nu är det dessvärre inte så mycket film av det, eller rättare sagt i det här klippet så är det ingen film överhuvudtaget ifrån när jag kör i Borås. Däremot så hittar du det på våra Facebook-sida overlearning.nu. Där ligger det 2 stycken livesändningar som vi gjort ifrån när jag körde. Klippet som är nu, det är utgångspunkt av en styck terrängbil 11 och en styck 13. Båda två är utrustade för att kunna göra precis det som handlar med overlearning. Vara ute i natur, sova, äta mat och uppleva saker och ting. Enjoy!
Thank you.